Vad kan du köpa för hus runt om i Sverige med maxbud på 1 miljon kronor? Det ska vi ta reda på idag. Vi kommer vandra igenom de olika länen och jag kommer välja största objektet i varje då. Vissa län kommer klumpas ihop och för enkelheten skulle vi börja längst ner i Sverige, Skåne och Blekinge, där det just nu finns 164 objekt i salu för under 1 miljon kronor. Där då den här fastigheten i Karlskrona kommun är den största, 695 000 kronor. Rent spontant ser det väldigt fint ut på utsidan, det måste jag ändå säga. Det är fina fönsterpartier, trevligt tak här, titta solen. Du har inte så rolig trädgård kanske, det är mest gräsmatta. Här är någon äng bakom trädet och sen där är det en granne där. Ja, den bor lite för nära med tanke på hur tomt det är övrigt. Det finns för fan inte ett hus i sikte, men den jäveln ska ändå bo precis bredvid. Jävla störig. Eller vänta, är det mitt hus? Vänta nu! Vänta nu! Det är ingen granne, det är mitt! Jag hoppas inte dig är en granne heller. Jo, titta, majs. Det här är ju ändå trevligt. Man hade kunnat önska ett bättre golv möjligtvis, men det kan man ju fixa ganska enkelt. Tycker fönsterpartierna är ändå trevliga. Det är lite aggressivt med den här röda färgen i och för sig, men förutom det, jag gillar så här färgat glas, det är trevligt. Den ingången har dock sett bättre dagar. Det är fönstret också, ja. Nej, det är mycket, saknas mycket. Saknas rutor och sådär, men ja, vad händer här uppe? Vem vet. Jag tror vi pratar nu ändå full on gård skulle jag gissa här. Jag menar, nej, vad i helvete. Varför inte så det så ut på insidan? Det är jävligt sass. Kolla, jag skalar här nu. Det är bara bilder på utsidan. Det här var den enda bilden vi fick se på insidan. Det är sass. Känns som ett dåligt köp om du frågar mig. Okej, för rättvisans skull så kollar vi på det näst största huset också. Ja, men vi fick inte så det så ut på insidan. Det är tråkigt. Jag vill säga lite interior. Då har vi då det här huset i Osby kommun, norra Skåne. Det största huset du kan köpa i Skåne för under 1 miljon kronor. Vi har en boarea på 256 kvadratmeter. Och jag måste ändå säga att det var något fel på huset utifrån. Bra ljusinsläpp har vi. Du får dubbelgarage med anrik granne. Jo tack, inte de bästa bilderna från liksom framsidan av huset. Det känns som den som bor där som har tagit, den har tagit dem själv tror jag. Det är ingen fotograf som har varit här. Känns spontant som att de har sudd på linsen. Jag vet inte, jävla gråta är det. Och då? Ja, vi kommer in och jag ser viss fuktskada här. Det är lite mörket i träet. Inte det roligaste golvet heller kan man väl säga. Där hänger något uppe. Ja, det är ju ingen drömhall. Det får man väl ändå säga. Jag återigen bra ljusinsläpp. Det är nog trevligt att öppna din hall och få liksom det första du ser i fönster. Men sidorna här, dörrarna, inte det roligaste. Toaletten, originaldelar från 1965. Hatar inte sån här ljusblå toa dock. Det är lite trevligt att matcha sådär. Ja, det är ju, det är inte tipptopp. Det inte. Nej, det där har varit något. Ja, där har antagligen varit något. Eller har man råttor som har ätit upp, vem vet. Var är spisen? Den är också borta. Varför har man tagit med sig spisen? Det är en konstig sak att ta med sig när man flyttar. Vi har intensiv tapet. Och som jag stirrar på en lasagne. Ja, det är gott. Ja, men det här, jag gillar eldstaden. Det ska jag ändå säga, jag gillar eldstaden. Lite så här 70-tal, det är fan nice. Det är en märklig tapet här dock. Den gillar jag inte, bara så randet. Nej, det är samma tapet på andra sidan väggen. Nej, det är inte bra. Sätt upp en trädpanel, en sån riktig 70-tals trädpanel. Det var fett. Man har den lille ladyn här i. Tänk sig ballerinan, men nej, det är nog inte. Det är bara en lady. En porslins lady har man lämnat kvar. Man tog spisen, men porslins ladyn, den vill man inte ha. Ja, det är 70-tals tapeter. Eller jag vet inte om det är det. Det här känns som att det är moderna tapeter som försöker se 70-tal ut. Varför är det hål så här? Varför hänger det? Varför har man dratt ut alla kontakter? Man kanske inte ville lämna dem heller, precis som med spisen. Oj, det här ser oroväckande ut. Det är en stor pöl här då. Mycket pöl. Jag fattar, det kommer från den här kronen. Men vad är hela? Det var den sjukaste kronen också. Nej, nej, nej. Oroväckande skulle jag vilja mena. Varför har man ingen dusch här? Varför är det ingen brunn? Jag har många frågor. Ja, nej, men alltså inte fyskam. Går nog att fixa hyfsat igen. Nu har jag inte läst besiktningsprotokollet så att säga. Men om det bara är liksom ytskikt så det går ändå på 900 000. Vi vandrar vidare till Västra Götalands län och Hallands län. Och det största huset du kan köpa på västkusten för under 1 miljon kronor är detta. Ulrikshamns kommun. 150 000 kronor, 280 kvadratmeter. Utifrån ser spontant bra ut. Jag gillar de här fönstren här. Det kan ju vara snyggt. Jag har någon halvkällare. Gräsmatta. Ganska tråkig trädgård. Men visst, kommer in i hallen och det är inte tipptopp. Vad är det för liten nipp. Men det här har ju varit något ju. Är det här något församlingshem eller någonting? Jag ser en scen. Ja, men det här ändå. Tänk att installera ett litet kök här.
Man sitter här uppe och äter, så kör man vardagsrum här nere. Fan vad trevligt. Det här tycker jag ändå har något. 750 000. Det måste du ju renovera lite och sådär, men vad fan. Jag sätter upp en egen föreställning här på din scen. Bjuder hem alla dina kompisar så de får komma och titta. Vad är det för liten lucka? Ja, men ja, nej, det här stöttar jag. Det här stöttar jag. Det känns som att det kan bli jävligt coolt om man lägger lite pengar bara. Jag menar, du har ju 250 000 kvar på vår 1 miljons budget, så att du har ju råd att renovera. Sen är frågan om 250 000 räcker. Det spricker här i väggen. Man undrar ju också om det finns dusch och sånt där. Såna här kranar har jag aldrig förstått. Varför existerar såna här kranar? Det är ju sånt där den ena kranen har varmvatten, den andra har kallvatten. Okej, men hur fan ska jag kunna tvätta mina händer då på ett rimligt sätt? Det kommer ju att den ena handen fucking bränns och den andra fryser till is. Det är som att man är på den fucking naturhistoriska och gör något sånt experiment. Vilken idiot var det som kom på den här lösningen? Det undrar jag. Här inne kan man ha lågstadiedisco eller något. Ja, vad fan gör man med den här ytan? Roliga sådana lampor som små trummor. Vi har ett potentiellt kök eller något. Jag ser inga liksom sådana spis och sånt skit. Men det kanske är här inne bakom luckan, jag vet inte. Men det här är inte fysiska heller. Det är ju den här klassiska, jag går i mellanstadiet och är inne i liksom, jag vet, hemkunskapsköket. Det ser ut så här, det är riktigt kommunalt. Men alltså, de där är ju trevliga. Finns spis, fläkt, diskmaskin från fucking 65. Nej, skita in i stadsgrubben, jag vill inte det. Jag vill inte, det är inte en värdig shit. Det är inte värdet. Man sitter och skiter, man måste resa sig upp och ta toapappret här uppe på den jävla rostiga. Nej, zigzacka förbi dammsugaren för att kunna torka sig. Ja, det är inte värdet. Det är inte värdet alls. Men förutom att jag skiter i stadskrubben så tycker jag ändå att det har ändå något. Vidare till en hel klump av land. Vi har Gotland, Kronobergs, Kalmar och Jönköpings län. Och det största huset du kan köpa dig för under 1 miljon kronor i det här småländska nästet är då det här. Hultsfreds kommun, 920 000 för 274 kvadratmeter. Och för de pengarna får du då detta gröna lilla... Ja, loppis! Vem gillar inte loppis? Ja, visst, det flagnar lite. Det är torrt i det. Om det här huset var en människa hade den behövt 200 liter hudkräm. Men alltså, du får det här växthuset. Det är trevligt. Här är ändå en dröm att ha ju. Tänk ha lite plantor här, gå in och sätta sig och chillura här inne. Fan vad trevligt. Jag läste också igenom att man kan få köpa alla saker som är på det här loppiset då. Det är också till försäljning. Jag vet inte hur mycket det läggs på priset, men ja, då kan du få en låda med något skit i. Dragspel kan du få. Jag vill ju ändå mena att det här är den roligaste typen av loppis. När det är bara så här random shit. Vad står det där? Tiden är... Som står körd bara. Tiden är körd. Ja, det blir ju en helbedömningsfråga här nu. Vi måste ju titta på både hus och prylar som du potentiellt får till då. Jag vet inte. Jag tar nu tillbaka att det är ett bra loppis. Det här ser ut som ett riktigt skitloppis faktiskt. Det är bara tråksaker. Det är så här gamlingmöbler, gamlingstolar och sånt. Sånt här skrattskiter man ju i. Jag ska inte ljuga. Såna klockor. Det är ingen som vill ha den bilden. Man vill inte ha den. Ja, som sagt, mest skit. Jag ska inte ljuga här inne och det är inte mycket, man ser ju inte så mycket av själva huset. Jag säger, det ser ut att vara trevligt golv, men det ser ändå ganska fräscht ut. Det är ju inte fallfärdigt, så det är ju bra. En jävligt fluffig mössa. Av köket, lite så stor köksaura, men visst, absolut. Det kanske kan bli bra om du renoverar lite. Du har inte så mycket budget att renovera för i och för sig, men... Ja, men visst. Alltså, huset i sig är ju ganska fint. Det är så typiskt säkerskifteshus. Vi har liksom kakelugnarna och det ser ut att vara hyfsat högt i tak. Och det är så trädgård och knarrar när man går och sådär. Jag tror huset i sig är nog fan inget fel på. Sen, som sagt, jag är inte säker på att jag vill ha all den här skiten på köket. Vad är det där för någonting? Vad är det här för stol? Så ser obehagligt ut, så jag vill inte sitta i den. Vi har ett badrum från 95. Vänta nu, varför hänger den där? Ja, man är ju längre än så här. Vänta, duschdraperiet är ju hela vägen ner vid golvet. Vad ska jag stå här hukad under snedtaket och duscha? Eller vad fan är tanken här? Ja, vem fan vet? Vi gasar vidare. Vi har Västmanland, Örebro, Östergötland och Södermanland. Alla är uppklumpade till en vuff. Och det största objektet du kan köpa i den här regionen är då Älgdalen 101 och 102. 366 kvadratmeter från 995 000. Vattentomt, en liten sjö eller vad fan detta är för något. Jag vet inte. Vi kommer in och det är gammelsverige, det är elda i sån. Helvete, för alla värmen. Jävlar, här får du flisor i fötterna när du går. Elda in i köket också, mycket eldande. Det finns i alla fall en spis, det säger jag. Och en diskmaskin, det är ju bra, det är tacksamt. Här först är det lite trevligt ändå om man nu ska försöka hitta något positivt. Här kan man sitta som en riktig jävla cowboy. Men som sagt, det är riktig gammelsverige. Nej.
sova i den. Oh. Nej, inte sova i 1800-talet. Jag vill inte sova i 1800-talet. Det känns inte nice. Det känns för jävla onajs. Har vi badrummet då, ja? Vad är detta för lösning? Varför är det där duschmustycket där? Men jag ser ingen brunn, så frågan är, duschar jag här eller är det bara att ha en raggardusch? Jag ska inte tvätta röven här uppe, hoppas jag inte. Där man också tvättar händerna, det tycker jag inte. Ja, och det finns många sovrum, det finns mycket yta. Alarmerande färg. Vad händer där? Här händer något konstigt. Vad står där? Godnatt. Du gott. Det var en konstig meningsuppbyggnad. Oh, igen. Det är 2002 igen. Parabolen. Så, rikta in. Nej, det där ser inte heller bra ut. Var går det? Där, sitta där? Nej. Vad ska jag sitta där under? På den stolen? Nej, det tycker jag inte. Varför skulle jag välja att sitta där när jag kan sitta här uppe på verandan? Det känns shady. Och det röret känns också shady. Det är bara avlopp rakt ut. Nej, jag ställer mig tveksam här. Du får en stuga till. Det är mycket hus här. Men det är bra. Då kan du hyra ut eller ha kompisar över något. Spicy. det här var deppet, du. Det är ju sådana här för äldre människor som har svårt att liksom stå och sitta och så här. Så man ska kunna sittduscha. Men sen så slänga in den där. Att liksom försöka leva upp stämningen här inne dig. Det gör det bara deppigare, jag ska inte ljuga. Ja, nej, tveksamt om det är ett bra köp, men det, ja, jag vet inte, det får väl avgöra själv. Vi har nu tagit oss upp till Stockholms land, där ni kan säga att det finns 5 stycken objekt i salu för under 1 miljon kronor. Det ska dock sägas att 2 stycken av dem är bara liksom gräs. Plätter. Det är alltså din tomt du köper då. Och en tredje är bara någon jävla. Det är också tomt och en liten ritning. Det är en teckning. Så det lämnar oss med 2 objekt. Varav det största är 64 kvadratmeter. Ligger i Norrtälje kommun. Så det är liksom inte Stockholm. Utan det är ändå över en timme bort. Men skitsamma. Det här är då det största hus du kan köpa i Stockholm land för under 1 miljon kronor. 64 kvadrat. 3 rum. Ja, det är ju ett sommarhus. Det är ju en sommarstuga tror jag. Men du får en liten veranda. Det är trevligt. Det här ser ut som en tveksam lösning, men ändå. Hallen? det är blått. Man ska tänka på Medelhavet när man säger det är en tropiskt hav. Ja, det skriker ju inte drömbostad direkt. Speciellt när liksom de här listorna. En list sticker ut här. Jag har nu suttit en list där också, tror jag. Det är nu därför den sticker ut. Och den andra listen har man satt liksom ovanpå eluttaget. Så det är ju världens springa. Här har vi köket. Det är lila här. Och här är mycket sladdar. Men det finns tvättmaskin, det är ju bra. Och så en bakmaskin får du också. Det är också en sån matbredare. Det är ju kanon. Ja, det finns ju en viss upphiffning hade nog behövs, tror jag. Det är ju inte topp. Det är ju också många olika färger på väggarna här. Det är gult och det är lite skarvigt. Och det är lite skarret lila också. Är det meningen att det ska se så här skarret ut? Eller är det bara slitet? Vem vet. Här har nog varit en vägg från början, tror jag. Man har öppnat upp. Tog nu in någon professionell för att göra det? Jag tror inte det. Ja, och här kan man sitta, ja, i den. Så sugas in i sunket. Fan vad här ser ut. Ja, det behöver ju renoveras, så är det ju. Men du får ha kamin, det är trevligt. Du får också många tveksamma väggar som alla har sett bättre dagar. Här har nu suttit en tapet som man försökt driva ner, för det är lite kvar där uppe. Badrummet är ju också. Det här ser inte rätt ut. Ska det vara så? Ska golvet vara så? Det är knasigt. Vad är det? Vad är det där? Är det ett eluttag där? Vad är det för något? Vänta nu här! Väggarna är inte beige, de är bara skitta för här. Har du suttit något? Väggen ska egentligen vara sådär vit och den är inte det längre. Det är bajspartiklar allt detta här. Ser du hur mycket bajspartiklar det är? Det är fucking bajs överallt här. Här är ju också en lustig sån att ha på toaletten. Det är ju så man har i köket så du kan liksom flytta den. Ja, visst. Ja, nej, alltså visst, det här är ju trevligt att ha lite äng och sådär, men nej. I Dalarna och Värmlands län så finns det 365 hus för under 1 miljon kronor. Varav det här huset i Orsa är det största. 270 kvadratmeter för 575 000. Det är fan ändå billigt. Sen ser inte huset tipptopp ut på utsidan. Det är en fin färg, eller var nu en fin färg. Nu är det ganska skarret, jag ska inte ljuga. Du får veta. Och plåt. Det är spartansk på insidan du. Du får en kamin, men det kommer du behöva, för det fan blåser rakt igenom de väggarna, kan jag meddela. Vad är det som händer här inne? Har någon butt här så här? Jag känner att så här kan man ju inte bo, eller vad? Man vet också att det är en man som har butt här. Det känner man på sig, man känner att det osar man. Här är ju någon. Det här är ju någon som liksom romantiserat. Så, nej, men jag bryr mig inte. Jag kan bo i ett ruckel. Alltså det kan väl vara kul att bo spartans. Men det här, jag vet inte när det hänger liksom sladdar bara så här all over the place. Man drar ett el lite här så tvärs själv.
Nej, det känns inget bra. Det är ju knappt om man kan räkna detta som väggar för fan. Köket är väl ändå bättre skulle jag säga, men det saknas ju fortfarande tapet här bak. Varför gör du det? Jag har så många frågor. Det är inte sladd. Så mycket sladdar överallt. Har vi sovrummet? Nej, varför är det en spegel där? Nej, du. Nej, du. Vad gör den spegeln på den höjden precis vid sängen? Nej. Nej, tycker jag inte. Jag tycker inte det. Uff. Har vi någons garderob, ja? Man har gjort om ett helt rum till garderob. Absolut, varför inte om man har spacet? Kan man ju. Inte så lyxig garderob, det kan jag ju inte säga, men visst. Och ja, gym- och verktygsbod har vi. Har vi ett rum här, ja? Absolut. Alltså, här finns det i alla fall typ tapet. Så det är ju alltid något puts, är det väl här, I guess. Men ja, det här, alltså det är ju 100% en man som har bott här. Alltså 100%. Det är någon man som lever sin sån Karlsson Kalasklisters dröm. Ni vet han från Pippi Långstrump i det här ödehuset. Oh, det här dock. Det här ser inte bra ut när det är såna fläckar. Det känns fuktskada. Det känns inte bra. Återigen, saknas väggar där man duschar. Jag vet inte vad jag tycker om det. De här blommorna hjälper inte till. De räddar ingenting av den här situationen. Men vad är det här? Har de bara slått upp så här gipsskivor typ? För där finns ju ingen plan på att sätta liksom, alltså göra det ordentligt. För då, den har, personen har satt upp såna här skenor för att kunna hänga upp hyllor. Jag vet inte om det var en garderob från början. Jag har ingen aning. De har installerat en sån rövduft. Det gjorde de. Men väggar? Nej, nej, nej. Skit i dig. Jag ska inte ljuga. Det känns ju för jävla sketchy. Det här är ju bara något ödehus som någon har flyttat in i. Men vad fan är det här för lösning? Jag kopplar inte in någonting här. Det kommer få en stöt. Här har vi ett nermonterat kök. Okej. Ja. Frågorna hopar sig. Här kan man ju sova. Jävlar vad madrasser de hade. Alla ens kompisar. Oh, det här ser inte bra ut heller. Det här ser dåligt ut. Ens vägg har förvandlat till en jävla hög av sågspån. Det är inte bra. Ah, nej, det må vara billigt. Men jag tror det är pass för mig, to be honest. Det var för mycket skumma saker som händer här. Vi har nu vandrat hela vägen upp till Uppsala och Gävleborgs län. Där du kan köpa detta massiva huset. 366 kvadratmeter. Och 795 000 kronor. Jag ska inte ljuga. Det ser inte mycket ut för världen. Tvärtom så att det kommer direkt från en sån här serie dokumentär på Netflix, men absolut. Betania. Oklart. Oj, det här har jag använts till något the public. Uppenbarligen. Man har inte så här stor familj om att det är en sekt, möjligtvis. Men vi har någon form av mat area. Även basthatt. Vi har ett kök som inte renoverats på väldigt länge. Vad är det där för typ av diskmaskin? Aldrig sett. En hall som skriker församlingshem. Det kanske det är faktiskt. Det skulle kunna vara så. Det känns mer och mer som ett församlingshem. Japp! Yep. Församlingshem. Det var kyrka eller jag vet inte. Vad heter det? Det är ju ingen kyrka. För kyrkor ser ändå ut som kyrkor. Det här är ju någonting annat. Jag vet inte vad det kallas då. Skitsam. Jesus. Gammal matta. Men visst, det här kan säkert bli fett om man renoverar det lite. Du får ju mycket bänkar. Vad gillar det? Då kan du kanske sälja. Du får heltäckning så att det känns kyrka med heltäckningsmatta. Eller vad nu det här är för någonting. Jag vet inte. Det är kyrkligt uppenbarligen. Det var säkert jättemodernt på 70-talet. Not so much anymore. Här kan man sitta då. Vem är det som sitter här på de stolarna? Oj, det här var också ett märkligt. När ska man sitta här? De har satt ett bord här emellan de här två bänkarna. Men sen har bänkar bakom också. Det är när man inte är lika cool. Då får man sitta på den bakre raden. Det finns något spartanskt barnrum. Inte mycket är det. Det är den lustiga stolen och den lite mindre lustiga stolen. Sen den här deppiga tavlan då. Yep. Deppig barndom. Man stirrar ut på ängen och hoppas att någon ska komma och rädda en. Ah, kontoret. Hjärtat i verksamheten. Eller hjärnan potentiellt. Ja, men det tänker långsamt med den här teknologin från 95. Oj, här är ett vanligt vardagsrum ju. Visst, skittråkigt inrätt, men det är fortfarande så det är en vanlig soffa och sådär. Är det här prästen bor potentiellt. Uggla. Love. Det är så deppigt med sådana tavlor. En sån liten ful love-tavla mitt på väggen och ingenting annat. Japp, kanon. Oh, ett i deppet barnrum. Vad är det? Vad står det på dem? Vad står det på den? Man blir nyfiken. Jesus! Jo då, mitt på eldstaden ska man ha det. Man ska inte glömma var man är. Ja, förutom sektauran och att det behöver renoveras, absolut. Västernorrland och Jämtlands län. 302 hus för under 1 miljon kronor. Och här har vi det största. 337 kvadratmeter för 995 000, exakt på miljonen. Vi får alltså hoppas att det inte behöver renoveras, för då spricker vår miljonbudget. Ja, det är inte topp, är det inte när man kommer in i hallen, men det är anrikt kanske. Oh, tjock-tv, den ser man inte så ofta.
ofta. Här kan man sitta i 1800-talet. Jävla spartanskt inrättet. Ekar mycket här inne, tror jag. Varför har man valt de här färgerna? Det undrar jag ibland när jag ser såna här. Ja, det är för liksom 1800-talet. Och så bara, ja men vi målar golvet rött och väggarna gröna och gula. Det är en snygg kombo av färger. Nej. Det är det inte. Det ser ut som att jag är Villa Villekulla. Jo, oh, men du får en liten... Vad är det här? Är det en scen? Potentiellt en ganska liten scen, men ändå. Intensiv tapet. Ja, oh, jag tror den här budgeten... 5000 kronor renovering kommer inte räcka, tror jag. Att rusta upp detta. Ja, det är inte topp. Det är det inte. Det är inte topp. Det ser tveksamt ut här i kanterna. Kan man sitta, ja. Blått och blått. Matchy matchy. En soffa som sett bättre dagar. Är det definitionen av måläten eller vad är? Nej men, en liten Narnia-dörr uppe på väggen. Det här var också lustigt. Varför gör man det så här? Varför är den inte vid golvet? Den här lilla trappen. Nej, fuktskadan här. Nej. Ja, det är inte för mig. Strömsund, tack men nej tack. Okej, men nu är vi uppe i norra delarna av Sverige. Vad är då det största huset du kan köpa för 101 miljoner kronor i Västerbottens län? Jo, det huset har vi här i Vilhelmina kommun. 258 kvadratmeter för 495 000. Du har alltså en 500 000 kronor att renovera för. Ser ut som att du kommer behöva det. Rent spontant om man tittar liksom utifrån. Pixlig bild är det. Här händer något också. Vad har hänt här? Bilden har liksom gjort så, av någon anledning. Jag vet inte varför det har liksom blivit så här, men visst. Oj, home, sweet home. Ja, det är absolut. Köket är inte så bad dock som jag förväntade mig, det ska jag ändå säga. Alltså det är ju fula tapeter och sådär, men jag förväntade mig mycket, mycket värre när jag ser huset utifrån. Men det här är not so bad. Jag menar, jag tar ut möblerna och sådär och sen tapeterar om och målar om lite, så tycker jag ändå så helt okej ut. Det är ju alltid lustiga bilder när folk har valt att fotografera själva och inte ta in en fotograf. Fast alltså, jag förstår inte det valet. Hur dumsnål får man vara? Jag också ta bort den här plaststolen och ha här. Ah, det här är ingen bra bild. Det är ingen bra bild. Ett jävla panoramafunktionen på mobilen. Det ser ut som skit. Näckebröd finns. Alltså det är ju stort. Det får man ju ändå ge dem. Men bilderna är snäja och jävliga. Så fotar i en väldigt rolig vinkel uppifrån. Alltså alla bilder är likadana. Alla tiltar lite så här. Med snäja när de står och fotar dem så. Ja. Uggla. Den tyckte de var viktig för mig ändå. Fast nu är du snett på andra hållet. Är du full? Vad är det som händer? Hur svårt är det? Du kan till och med få fram i mobilen att den visar när det är rakt. Hur svårt ska det vara? Jag är ledsen. Jag är inte intresserad. Det är fett billigt. Och har en hel 500 000 att renovera för, så det kan säkert bli jättefint. Men jag är inte intresserad. Och till sist är vi nu uppe i Norrbottens län. Där det finns 168 hus till salen för under 1 miljon kronor. Och det största av dem ligger i Boden. 290 kvadratmeter för 995 000. Klassiskt rött hus, vita knutar. Det är ännu ett församlingshem vi har. Du, jag tror det. Det här ser väldigt församlingshem ut. Jo då. Det är orangea bänkar. Men återigen kan säkert bli jättefint om du renoverar det, tänker jag. Du har ju ingen budget att renovera för i och för sig. Men sälj bänkarna så kanske du får in lite pengar. Känns Jehovas detta. Va? Vi bygger ett litet kök här uppe. Här sitter man och äter och sen så återigen vardagsrum här nere. Det går ändå att ha något. Det är en handikapp som passar toalett med så armstöd. Fan vad gött. Sitt och chilla. Och köket, ingen katastrof heller. Den är gammal, den spisen. Den har ju stått där i typ 50 år. Men förutom det, skåpsluckorna, all good. Här kan du sova då. Jesus ser dig. Oj. Ja, den tapeten är ändå ett stilval. Intensiv. Säkert jättefin när du såg den på en liten ruta i butiken. Men när den smäkas upp över hela väggen. Not so much. Oh, källaren. Dricka kaffe ur den. Nej, nej, nej. Det här ser ut och luktar illa. Titta, man ska sitta på den stolen. Riktigt vänta på dödens stol. Framför tvättmaskinen här. Man sitter bara och stirrar och den så här. Japp. Vet? Ja visst, Salem. Vilken region i Sverige kände du gav dig mest för pengarna? Lätt med några kommentarer här för att det är kul att höra vad ni tycker och tänker. Så får vi ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses.